Välkomna hit till denna kväll som går i samma tecken som den brukar göra, nämligen att vi ska ha sång och musik och uppträdande. Ni ska vara mycket varmt välkomna till den här stunden ikväll. Jag vet inte om du hör mig, men ber dig om ett svar. Jag vet inte om du lyssnar på den bön jag har. Ja, jag vet, jag är för simpel. Jag ska vara utanför. Men när jag ser din blick så tror jag ändå att du kanske hör. Johnson.
Ja, här har vi den lilla förstfödde i år. Kan mamma berätta? Nej. Vilken tid? Ja, 14.41 är hon född. 1 januari. Det är inte nog med att ni har en förstfödde. Det finns en till i familjen. Ja, Wendel är ju förstfödd 2006 också. Säg hej. Hej! Vem har vi här då? Alicia. Och nästa. Vanessa. Vilken trevlig familj. Då ska vi se om vår kultursekreterare har någon liten gåva. Jag ser att det är ett litet pikt barn som jag har läst i tidningen. Det har väl alla gjort idag, att hon nyss har lärt sig att gå. Ja. Det är fantastiskt. Nu ska vi se om vi kan klara ut det här. Det är alltså en liten gåva till den förstfödde i Söderköping, 1.1.2014, Isabella Kato. Då ber jag få överlämna denna lilla spegel. Varsågod. Och sen har jag en speciell liten present till barnen. Om de nu får äta godis, så varsågod. Så. Nu önskar jag er lycka till, alla, hela familjen. Och ni får gärna återkomma. Kära nyårsfirare som har samlats här ikväll. Ännu ett år har gått till ända. Det är endast några timmar kvar tills vi kan lägga 2014 bakom oss. Vi kan ringa ut det gamla. Kvar finns hos var och en av oss händelser och minnen från det gångna året. De flesta är roliga och goda minnen, vilket vi med glädje bär med oss. Andra vill vi helst glömma. I Söderköping har det blivit en tradition sedan millennieskiftet att på årets sista dag samlas på Rådhustorget för att tända ljus i ljusskulpturen och i gemenskap med andra lyssna till musik och sång och uppträdanden samt uppmärksamma årets förstfödde. Det sägs att traditioner skapar trygghet och stabilitet i våra liv. Genom löpande undersökningar vet vi att människor känner sig trygga i Söderköping. Det beror nog inte bara på traditioner, utan vi kanske värnar om varandra. Att värna och hjälpa varandra, oavsett vem man är eller kommer ifrån, skapar gemenskap och gör samhället tryggt. Och att visa respekt för varandras olikheter tycker jag också är viktigt för ett bra samhälle. Ett år är till ända. 2014 års kapitel är skrivet. Framför oss ligger 2015 som ett mer eller mindre oskrivet blad vars innehåll vi ska skriva tillsammans. Hur 2015 blev, ja, det får vi summera nästa nyårsafton när vi står här. Innan vi avslutar det här året så är det på sin plats att be årets östgötte Lena Fågelqvist Eriksson att komma fram. Lena har idag utsetts till årets östgötte. Det är Sveriges Radio som har utlyst tävlingen och östgötarna har röstat fram Lena som en vinnare. Lena har engagerat sig i de äldre situation, speciellt de som är sjuka och kanske ensamma. Lena har med goda vänner, kommunanställda och näringslivets hjälp ordnat en sommarfest på brunnen. Ja, hon har ordnat två, för hon gjorde det förra året också.
Hon har också ordnat med skinksmörgås och underhållning för våra äldre här före jul. Och allt detta vill vi ära för att ge en liten guldkant i vardagen för de gamla. Ett stort tack till dig och tack till övriga som gjorde det möjligt och till den personal och äldre i äldre- och sjukvården som sliter hårt för de gamla. Jag håller med dig, Lena, när du säger att äldrevården behöver prioriteras upp. Jag har hört att du har sagt så och jag håller med. Från kommunens sida så vill vi tacka dig med en blomma och en liten present. Låt oss tillsammans med stolthet, förväntan och framtidstro göra 2015 till ett bra år för oss och för Söderköping. Låt gemenskapens kraft som vi känner här ikväll utgöra grunden för framtiden. Låt klockorna i natt ringa in det nya. Jag önskar er ett riktigt gott nytt år. Serious.
tillsammans.